Sugu, Эту 36 skrivs som ett tal i blockform. Imatet 2b, imatet 2b, sivux 2409 då. Vi skulle skriva den här i blockform. Hur gör man det? Det står här i, om jag får backa lite. Som ni ser den här. Vi ska använda den. Om man har negativ så får man 1 där. Och basen upphöjt till exponenten då som vi har. Men det blir en positiv exponent istället. Många elever har problem med det. Därför de tror så här. Ibland skriver de så här. 5. 5 upphöjt till 2. De trodde att det skulle vara 5 där, därför det är 5 basen där. Men det är inte det. Den som ni ska tänka är att basen följer med. Alltså om jag tänker på basen då. Basen följer med och det blir positivt. Vad står här nu då? Det ska vara ettan enligt lagen. Och sen vi har b. Så har vi ettan, basen, upphöjt till exponenten som är 3. Se till att det blir det positiva. Och sen vi har c. Då har vi 1 igen, 3 upphöjt till 2. Och vi har d. Vi har en halv. Ni behöver inte skriva 1 där. Därför att 1 är mycket speciellt tal. Så ni behöver inte skriva där. Men 2, alla andra tal får ni skriva. Men inte 1. Ni behöver inte skriva.